Hello, hello, hello! What's up, what's up, what's up, people? What's up, what's up? Nivå 110 var faktiskt svår. Håller tummarna nu och hoppas att 111 är lättare. Då kör vi på en gång. 1, 2, 3, 10! Oj, oj, oj! Ta bort all gelé. Då kör vi på detta. Helvete, de här jävla bomberna. Ho, ho, ho. Jag fick jävla loss dem. Det var inte dåligt, förutom en då. Och nej, det kommer ännu fler nu. What the hell? Ännu mer bomber nu. Det där var nice, det där var nice. Oj, oj, oj. Okej, okej, okej. Aj, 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 aj. Så kan vi säga då. Okej, kom igen, kom igen, kom igen, kom igen, kom igen. For God's sake. 16 drag kvar nu. 5 gelé kvar. Oj, oj, oj. Vad gillar det här? Där har den Sonja. Då tar vi dem. Okej. Tre gelé kvar. Vilka fan är det då? Vilka är tre? Blå alltihop, yes. Det där kallar jag för proffsigt alltså. Oj, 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 oj. The clicky man is in the house, people. Så gör man. Oj, oj, oj. Delicious. Oj, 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 oj. Blåa stjärnor och jag är ettan med. Oj, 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 oj. Nice, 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 nice. Det här var inte dåligt. Så ska det vara. Det var nivå 111. Det var nice, det var nice. Så är det, är man cool så är man cool. Så kan det vara. Då ses vi igen på nivå 100. Nej, vänta nu. Vänta nu, vänta nu. Ja, oh, thank you, thank you. Då ses vi igen på nivå 112. Tack för denna gången. And see you later, people. Bye bye.